Det här är Tisdapp med mig, Hanna Pi. Programmet där jag varje tisdag tipsar om apparna jag älskar. Välkommen! Kanske har ni lagt märke till hashtaggen VCOCAM i era Instagramflöden. Många använder den appen för att göra snygga bilder. Och så även jag. Jag brukar börja med att ta en bild på mig själv, eftersom att det är mitt favoritmotiv. Fånga min överklass min selfie. Och sen använder jag redigeringsverktygen i den här appen. Här finns lite olika filter. Jag brukar ofta använda F2 för jag tycker att det är en så här snygg fade-grej på den. Det är den bästa bilden jag tagit. Och det här är en annan favo som heter Shadows Tint. Det finns lite olika färger att välja mellan här. Då ser jag att skuggorna blir färgade. Men då, lila är min favo. Sen direkt kan jag publicera den på Instagram eller Facebook. Eller bara spara ner den i mitt bibliotek. Sitta och kolla på den. Färdig! Förutom att göra skitsnygga bilder i den här appen så finns det även andra funktioner. Som till exempel Grid, där grundarna bakom appen lyfter upp ett flöde som de tycker är bra just nu. Och visst blir bilderna skitsnygga. Glöm inte att följa oss på YouTube så att du inte missar min nästa video. Hejdå! I nästa avsnitt av Tisdag ska jag visa appen som kan få allt att hända. Di-di-di-di!